Ja, nu ska vi kora vem som har gjort Sveriges bästa hemmaburgare. Och jag har tre finalister framför mig här. Vi har Arnes mat med en senapskräm, kapris rödbetor smörkokta. Lite härlig cheddar från Väddögårds mejeri, rucola och isad silverlök. Sen har vi Rickard Ryderstedt som har jägarbacon grillat, en liten chili majonnäs. Och där har vi rostat chilen mixat med majonnäsen. Silverlök och pepperjackost, också från Väddö mejerit. Lite senap ska vi ha på den också, yellow mustard. Och sen så har vi Christian Beer & Food. Där vi har friterad lök, ganska mycket. Vi har en sour cream kräm skulle man kunna säga. Och det här lägger vi ut recepten på såklart. Lite dillpicklad gurka, habanero ketchup. Lagrad och vanlig cheddar. Ja, vem som tar hem det här, det får återstå att se. För att jag kommer laga upp de här burgarna nu. Och så ska vi göra en provsmak och testa med vinet. Nu kommer det tunga uppdraget att återskapa de här tre finalisternas hamburgare. Det som skiljer sig från originalrecepten är att alla har fått samma bröd. Men det här är en potato bun som är riktigt, riktigt bra hamburgerbröd. Och det är ändå ingredienserna som jag tror kommer avgöra. Och hur det här lirar med vinet. Nu drar vi igång tillagningen och sen blir det bästa av allt, provsmakning med vinet. Så där, nu har jag lagat upp burgarna. Ja, nu har vi kommit till det bästa. Provsmakning. Ja, ingen lätt uppgift, men jag har fattat beslut och det här var riktigt, riktigt svårt. Vi har en husmanskostburgare, vi har en väldigt enkel burgare och så har vi en ganska komplex burgare med mycket härliga ingredienser. Vem av dem blir det? I sedvanlig väg så kommer jag avslöja tredjeplatstagaren. Och tredje priset går till Rickard. Stort grattis. En så jäkla god burgare rent ut sagt. Det här är en burgare som jag tycker är liksom, ja men det har det här klassiska. Vad en klassisk burgare ska ge. Gott med den här friterade löken. Stort grattis till dig. Och vi hörs om ditt pris. Nu har vi kommit till andra och första pristagaren. Och jag kommer avslöja vem som har vunnit Sveriges bästa hemmaburgare 2022. Och det blir Arne som tar hem det. Och motiveringen lyder följande. Vi har tre stycken härliga hamburgare. Men jag tycker att du har varit väldigt innovativ med rödbetorna och kaprisen. Och Christian, din burgare är kanske en av de mest komplexa hamburgarna som jag har provat. Den här var riktigt kul för att den lyfte nämligen det ungdomliga vinet. Så att båda de här kombinationerna
med vinet var ju helt makalösa. Goda och 10 poäng av 10 möjliga på sitt sätt. Men jag tycker att det var hårfint, men det var detaljerna som gjorde det. Så att och domans beslut är enhälligt. Så stort grattis Arne. Du kommer vinna 10 000 kronor. Det har varit ett nöje att ha den här tävlingen över hela sommaren. Och vi kommer igen nästa år med största sannolikhet. Så hem och öva på hamburgare nu. Och skriv gärna era tips om era hamburgare. För er som inte har lämnat in bidrag. Det är så kul att få in olika varianter. Och det här är ju en värld som är av oändliga möjligheter att göra. En fantastisk uppfinning, rent ut sagt. I länken här nedan så finner ni recepten på de här tre vinnarna, finalisternas hamburgare. Och de är väl värda att prova. Så att ni har ju tre riktigt härliga burgarstunder framför er om ni väljer att laga de här. Så med det sagt så återstår det inget annat att säga. Stort grattis till vinnarna. Stort grattis till er som har kollat. För nu har ni ju tre fantastiska recept som ni kan testa att laga hemma. Och ja, det är bara njuta av vädret, goda vänner och god mat. Finns det något bättre? Skål!